Hej och välkommen till sista modulen här i Silverlight-kursen. Och det är modul 8 och då har jag skrivit video där, men jag skulle lika gärna ha skrivit multimedial eller ljudvideo och så. Och istället för en repetition, att repetera, kan ni bara gå igenom alla de moduler som vi har gjort hittills i kursen. Det var det jag hade tänkt göra. Jag tänkte, ja, det är mer givande att ta upp just multimedial innehåll som video och ljud, eftersom ni ska använda det i just slutprojektet, eller det fjärde inlämningsuppgiften. Och det tas inte upp på något vidare sätt i boken. Så tänkte jag gå igenom. Och det är hyfsat enkelt och så, men det är alltid bättre att kunna se det live här. Video och ljud. Själva multimedial innehåll är rätt så lätt, har varit det länge. I Silverlight, även i de första utgåvorna, så hade de en tag som heter Media Element. Och med den så kan du hantera hur ljud och video spelas upp. Och så fort man jobbar med ljud och video så vet ni, eller om ni inte vet så ska jag berätta, att det finns väldigt många olika format. Olika codecs, det vill säga inkodningar och avkodningar av både ljud- och videoströmmar. Och ni vet, det finns video, Windows-format, VMV, det finns Xvid och DivX och Move från Apple och MP4 och MPEG-1 och 2 och så vidare. Så det finns många videoformat och ljudformat, AAC och MP3 och FLAC och WAV och så vidare. Men i det paketet som ni kan lämna från MSDNAA som innehåller Expression, Blend och Web och så vidare, så fanns det även ett program som heter Expression Encoder. Då om ni har en liten film eller ljudfil i något format som ni vill översätta till, så kan ni använda er av Encoder för att göra om just en ljud- och videoformat till något format som stöds. Och vilket stöds då? Då ser ni länken. Jag ska navigera dit. Och länken blir den här. Jag hade inte det i PowerPoint-bilden för länken är lång. Här kan ni läsa allt om olika format på protokoller och media. Jag scrollar ner här. Och här. Video. RAW video. Windows-format förstås. VM1.2. MSI 8.9. Och så är H.264. Kanske den vanligaste. MP4 som ni vill använda er av. Och sen ljud. MP3. AAC och så vidare, och självfallet VMA, det vill säga Microsofts audio format eller ljudformat. Där kan ni läsa om det. Om ni tar med en format som verkar inte funka, så kanske det kan hända att det är i något som inte stöds helt enkelt. Ja, själva media element, den har ett antal attribut som alla andra. Source, precis som när vi använder med bilder, där pekar du ut källan till själva innehållet. Om det är en film eller ljudfil till exempel. Och sen en storyboard behövs ej för att kontrollera, det vill säga att styra när den ska spelas upp eller inte. Det kan man sköta med inbyggda metoder i själva objektet. Så ska vi titta på vårt första exempel i exempel 1 här. Jag har dragit igång Visual Studio som vanligt. Vi spelar upp den först. Ja, ni hör ljudet där. Och sen har vi... Och ljudet är, som vi hör nu, är en MP3-spår som går i bakgrunden. Och sen när vi trycker på att spela upp, så kommer själva lilla filmen igång. Jag har bara tagit en film om en reklam här. En liten rullig sådana. Och då ser vi kan spela upp. Och pausa. Och fortsätta. Och stoppa. Och vi har ett annat ljudspår och sen själva ljudet från filmen. Som snurrar samtidigt. Och där har vi grunden till allt som vi behöver göra. Sen är det bara att placera och arbeta med den som du vill. Jag stoppar där. Ljudet fortsätter. Stäng av det här. Så. Få
får dörra processen här. Ja, men hur fick vi till det? Ja, först och främst så måste ni, ja, jag har valt att lägga, om ni tittar längst till höger här där jag klickar, jag har skapat två mappar, Music och Videos. Ni måste inte lägga dem i olika mappar, men det är bra med lite struktur. Två MP3-filer jag hittade som var Creative Commons License, det vill säga gratis att använda sig av. Tvåan använder jag nog inte i den här. Och sen i Videos, den här filen, en MP4-fil, H264, inkodning. Och det viktiga med de här, om ni laddar in några multimediala filer och skapar lite kod och så fungerar det inte, så måste ni se till att ni sätter rätt egenskaper på den. Och det vanligaste, ni kan läsa om dem om ni vill, är att sätta resource. Att just de här multimediala filer är resurser till XAML-filer, så att de ska paketeras och användas när du spelar upp den. Det har jag gjort, så alla dem är en resurs helt enkelt. Och sen själva XAML-koden, inget konstigt där, jag har använt mig av en grid layout här, enkelt. Och så har jag satt några av de vanligaste egenskaperna. Jag lägger det i en viss grid. Bredden och höjden är faktiskt de riktiga bredden och höjden på filmen. Källan till filmen, ja, pekar ut den, videos, add mp4. Jag gör den ett variabelnamn, ett xname. Volymen kan du styra. Hur mycket den låter när den drar igång, och det är maxvolym. Och det är 0 till 1, 0 är helt tyst och 1 är helt full fräs, eller fullt ljud. Jag har tagit 0,7. Och sen autoplay har jag ställt till false, eftersom jag har knappar för att styra den. Men du kan sätta den till true, och då självfallet så drar den igång så fort du öppnar. Så det är själva media element som är i det här fallet en film. Och så hade vi tre knappar, stoppa, pausa, spela. Och på dem, koden bakom, har vi bara en rad i varje. Och då ser vi att vi har ingen storyboard för att styra hur saker och ting fungerar. Då är det bara att skriva namnet på vårt media. Och du vet, ettan i det här fallet var filmen och tvåan var ljudet som vi hörde. Och när vi skriver media 1, då kommer de här stopp och paus och play. Ja. Och sen tillbaka till XAML-filen. Efter knapparna, det är inget som du ser. Här har vi referensen. The media 2, autoplay är true. Och då är det låten. Och jag har satt volymen till 0.1, så den är rätt så tyst. Men man kan skoja till det. Det blir ju riktigt jobbigt nu när vi lyssnar på det, men vi tar musik 2 då. Det finns en begränsning på hur många av de här du kan få igång samtidigt. Då tar den media 3 då. Spara och så kör vi den. Den kommer igång så småningom. Ja, det blir inte bra ljud så. Men du får båda ihop. Och så har man en förmåga att kunna komponera något riktigt. Att lägga olika lager av ljud och video och sånt. Och som vi börjar spela upp så blir det riktigt kaos kanske. Men ni förstår vitsen och inser möjligheterna, hoppas jag. Så. Vi stoppar det. Ja, så jag hoppas att ni tycker att det är rätt så lätt att inse från den första. Men mer kan man göra förstås. Och det som man vill uppnå är själva att inte bara använda en MIDI-element, men att bygga vidare och komponera där. Och då är exempel 2, så gör jag just det, att man kan visa
man kan transformera och animera och blanda dessa med både ljud och video, eller ja, video i transformation och animationer. Och sen använder en så kallad video brush. Det finns en liknande för en bild som heter image brush. Och då kan du måla eller rita med filmen. Och genom att använda lite kreativitet så kan ni jobba på slutprojektet där. Att blanda in allt som vi har hållit på med i kursen. Transformationer, animationer, kanske något navigering och fönster som poppar upp. Och sen slänga in en film och ljud och få någon sorts helhet. Som man ska göra i slutprojektet. Då har man kommit rätt så långt. Men då tittar vi på exempel 2 och ger lite tips och hur man kan stoppa in lite grejer i samband med ett media element här. Så. Jag stänger den här. Då tar vi 2an. I den här så är det samma video. Där. Och så har jag ikoner, 3 stycken. Man har hittat också Creative Commons License. Och sen i den här så visar jag lite kod hur ni kan skapa med lite brushes. Man kör lite gradients i bakgrunden. Och så kan man med transformationer skapa en så kallade wet look, det vill säga att du speglar filmen så att den ser ut att den speglas på vatten. En vanlig sån. Men en transformering av videon. Och ni ser här i koden redan. Först har vi grid background, en bara gradient, så det blir lite snyggt i bakgrunden. Och sen media elementen är videos. Den, där är det inte så mycket. Jag sätter opacitet där. Och så. Och sen blir det lite händelser på den. Lite render transform. Startpunkt. Origin. Och så mouse enter. När musen kommer in så kommer jag göra något. Och mouse left down button. Klickhändelsen. Alltså. Och så när musen lämnar den. Och sen opacity mask. Sätter vi. Och har en gradient där. Och sen render transform. Slutet på media element. Och sen har jag en rektangel. Där. Och vi ser med hjälp av en video brush. Så ritar jag rektangeln med videon. Som jag nämnde. Och så vi kan fylla rektangeln. Och det är den här rektangeln som blir den här wet looken. Jag sätter lite attribut på den. Och sen har jag en canvas till där jag har knappar. Jag gör lite snyggare kontrollknappar med hjälp av de här ikoner som jag hade. Och de här knapparna har också lite händelser på dem så att när jag för in musen över min film så dyker de upp. Annars försvinner de. Och sen med dem så kan jag starta, stoppa och pausa. Och sen jag ska visa den här bortkommenterade koden sen. Jag sparar ut den nu. Det går snabbare att göra så här. Den brukar hänga sig. Och här ser vi den spelas upp vår lilla film och då har vi den här regeln här som ger den här wet look och sen de händelserna jag hade när jag för in musen över filmen så får jag upp en spela, pausa och stoppa knapp men jag har även gjort om jag klickar på filmen var som helst så pausas den, klickar igen så spelas den upp. Och det är var som helst på den här uppspelningsytan. Och sen om jag tar knapparna så kan jag pausa där. Och sen spela upp där. Eller stoppa den helt. Med knapparna. Och då har vi nästan en liten snygg spelare. En liten wet look. Lite riktiga händelser och sånt. För att bygga en viss interaktion. Och sen en liten gradient och snygga till det. Ja, då ska vi gå tillbaka till koden och kika på den här interaktionen då. Jag gick tillväga med den.
Och då är det i Code Behind-filen här. Att spela upp och så, det är inget konstigt. Det är namnet på Media Element, My Film, Play, Stop och sånt, kopplat till de här tre ikonerna som jag visade upp. Och sen att kunna klicka på filmytan och kolla och stoppa och starta den, så har du en väldigt trevlig egenskap, My Film Current State. Du kan läsa av tillståndet av filmen, det vill säga om den spelas upp, om den är pausad, den är stoppad och så vidare. Och då säger jag om tillståndet i filmen är lika med, och lika med i programmering är två likhetstecken, Media Element State.playing, det vill säga att ett media element spelas upp, då ska jag pausa, annars ska jag spela. Och då får man en växling där. Om den är pausad så spelas den upp om du klickar, om den spelar upp så pausas den om du klickar. Och här har vi den här canvasen med de här tre ikonerna i. I XAML-filen så är visibility collapsed, det vill säga gömd. Det ser vi här. Själva canvaset med alla ikoner. Så när den spelas upp så syns den inte, men så fort vi för musen in i filmområdet, My Film Mouse Leave, så visibility är lika med collapsed. Vi gömmer den. Och sen om vi My Film Mouse Enter, då sätter vi canvasen för knapparna lika med visible. Vi tilldelar det värdet där. Och då har vi fått all interaktion med väldigt, väldigt lite kod. Och sen den här kommenterade biten. Vi såg en videobrush där jag målar i rektangeln. Men man kan måla lite hur som helst där. Ta bort. Nu blir det lite återigen en kaotisk presentation. Jag tar samma video, men nu har jag textblock som jag ska måla med videon. Så då har vi en media element till, samma film. Och så en textblock som jag också ska transformera. Jag vrider textblocken lite grann, bara för skojs skull. Och sen textblocks, textblock foreground, förgrunden där. Video brush, source name, test video brush. Och så ska vi stretch to fill. Och det målas. Och test video brush är en referens till namnet på vår media element, det vill säga den här filmen. Så jag sparar den här. Ja, jag tar en rebuild på den. Så att allt verkar OK. Ja. Och så. Nej. Och så spelar vi upp den. Det som är i bakgrunden är exakt samma kod förstås. Men där ser vi att jag har ritat upp texten Honda. Och den i sig själv innehåller filmen. Som jag pausar. Så ser ni att filmen spelas upp i texten där. Käckt och fräckt. Och där som jag säger, man kan även animera den här och få den att snurra med video i. Eller hur det nu är. Kraftfullt och fräckt. Ja. Det var det som jag hade tänkt att visa. Hoppas att ni tyckte att det var givande och rätt så lätt att förstå. För då har ni absolut allt som ni behöver för att genomföra ett bra slutprojekt. Och det ni ska göra förstås är bara experimentera med Media Element. Hitta en bra film. Jag lägger ingen större vikt i slutprojektet på världens bästa film. Det är bara att visa och försöka få till något vettigt i ett marknadsföringssammanhang. Men vi vill göra det för högskolan och de filmer som jag har länkat och lagt ut där. Ni kan använda hur ni vill, eller om ni har egna eller någon annans. Men se till att ni har rättigheter till allt ni använder. Gå inte och ladda hem riktiga filmer och klippa från dem. Då kan det bli lite olagligt, som ni vet. Ja, lycka till med slutprojektet och som vanligt hör av er om ni har några frågor. Hej då!